Helene Hellmark Knutsson är minister för högre utbildning och forskning. I det ingår också den svenska rymdverksamheten. Hon är med andra ord Sveriges rymdminister. Under 2 dagar besökte hon rymdbasen Esrange och institutet för rymdfysik i Kiruna. Hit har hon åkt för att titta närmare på den rymdverksamhet som finns här. Vi var självklart på plats och lyckades då få en kort pratstund med henne. Du är här och besöker Kiruna i 2 dagar nu. Varför det? Därför att jag vill få bättre kunskap om både vad som görs här på Esrange, som är väldigt känt tror jag för de flesta, men jag vill verkligen få en bild av all den verksamhet och här i Kiruna också se vad man jobbar med när det gäller högre utbildning och forskning kopplat till rymd. Varför är Sverige så duktiga på rymd tror du? Jag tycker att jag har fått en väldigt bra bild här om att vi har en lång historik. Vi har jobbat med det här under många, många år och vi har också haft väldigt hög kompetens både i den högre utbildningen och forskningen men också i industrin. Och sen har ju vi unika förutsättningar här med Kiruna som är en plats långt upp i norr men som ger en enorm tillgång till rymden. Och vad är det som gör rymden så spännande tycker du? Ja, det är ju naturligtvis det som vi utforskar i rymden för att försöka förstå hur hela livet har uppkommit och de här eviga frågorna som jag tror de flesta ställer sig om. Vi är ensamma i universum och hur fungerar det när universum är oändligt. Men rymden är också viktig för att studera vår egen planet och många av de frågor som vi har idag som handlar om till exempel klimathotet och miljöförstöringen, att kunna göra observationer kring jorden från rymden är väldigt viktigt för att vi ska kunna lösa framtidens utmaningar. Finns det något du vill göra eller kommer att göra för att underlätta för svenska ungdomar att plugga rymd eller jobba inom rymdvärlden? Jag tror det är väldigt viktigt att vi alla jobbar tillsammans för att använda den här fascinationen som finns för rymden för att just locka fler barn och ungdomar till att vilja studera både teknik, naturvetenskap och de ämnena som man behöver kunna för att ta del av rymdutbildningar och kanske så småningom även rymdforskning och utveckling av ny rymdteknik. Och det här är någonting som jag tänker se till att jobba tillsammans med, inte minst våra universitet och högskolor men också naturligtvis tillsammans med sådana som Esrange och andra för att locka fler ungdomar till det här viktiga området. Om du fick skicka en hälsning till svenska rymdintresserade ungdomar, vad skulle du säga då? Ja, håll upp intresset och se till också att utbilda er och använda de utbildningar som finns och låt nyfikenheten vara drivkraften. Om du själv fick chansen att åka ut i rymden, skulle du göra det då? Ja, jag vet att det kräver såna enorma förberedelser så att det är ju en lite sådär tidsfråga. Men det är klart att jag skulle tycka det var otroligt fascinerande. Och det jag fått höra från den svensk som har gjort det, Christer Fuglesang, det är att ett kort tag så tittar man på rymden men det man gör sen är att man vänder tillbaks blicken och tittar på vår fantastiska planet.